Park förändrade den svenska popscenen när de slog igenom. Och nu när Ola Salo och hans gäng ska lägga ner bandet så gör de det inte efter ett hysteriskt fyllbråk som så många andra rockband. Utan metodiskt och noggrant planerat med samlingsalbum och avskedsturné. The Ark är bandet som alltid gör sin grej. Publiken scrollar med, bandet ska lägga ner, men det märks inte. Vi träffas en timme innan konserten. Plasten och paljetterna är ännu inte på. Sex grabbar med en självklar ledare. Prästsonen som bildade bandet för 20 år sedan. Det handlar om individualism och det handlar om att inte låta sig fångas upp i konventioner angående normalitet och sådär. Och att liksom att inte svika sig själv. Liksom. Ständigt till försvar för det annorlunda, trogna sina ideal. Det är Ark i bandet som låtit lusten styra. I slutet av 90-talet skrev Ola Salo det arkistiska lustmanifestet som hyllade det banala, det pretentiösa och patetiska. Ett manifest för att maximera lusten i världen. Det var ingenting som vi sådär tänkte på att vi skulle leva efter. Men däremot var det ganska lätt att leva efter. För den sista punkten på manifestet var att vi tar avstånd från detta manifest om det visar sig strida mot vår lust. Luststyrda, ja, men samtidigt extremt genomtänkta och välplanerade. The Ark är bandet som inte lämnat något åt slumpen. Vi må ha vissa brister som individer. Jag är ganska slarvig till exempel. Vi har alla möjliga tillkortakommande. Men med karriären har vi aldrig någonsin varit slarviga. Där är vi motsatsen till slarviga. Vi har tagit väldigt väl hand om den. Måna om karriärerna och sin egen berättelse. Vid bandets bildande 1991 var Ola Salo 14 år. Han hade läst Uppenbarelseboken och såg tecken på den yttersta tiden överallt. Apokalypsen var nära, bandet fick heta The Ark. Idag är alla familjefäder. De ska fortsätta med musiken förstås, men inte nödvändigtvis ihop. Det finns inte längre riktigt någon tjusning i tanken på att det inte skulle finnas någon morgondag. För att istället känner man att det måste finnas en morgondag, för det är där våra barn ska leva. Och det är väl därför som det är naturligt för oss nu att säga att för oss är apokalypsen över.